har du för framtidsplaner? Vill du träffa någon förstås? Och sen är livet väldigt öppet. Så att det är dags att träffa någon tycker jag. Mm. Jag valde att gå iväg med Marie. Hon har varit lite tyst. Har inte fått någon kontakt med henne riktigt. Så jag tänkte att jag måste få komma ensamhet med henne och prata lite. Se var hon står. Då började hon prata lite mer. Och verkligen visa att hon försökte få lite kontakt. De andra tjejerna så är mer plats än vad jag gör kanske. Ja, du avvaktar lite. Ja, jag är lite så. Mm. Ja. Det. Inte bara köp på rätt. Nej, jag är inte en sån. Nej, jag märkte det lite. Så jag fick in ett grepp lite mot honom. Nej, jag kände det förstår jag. Det är jättebra att få träffa dig så här. För det kändes som det behövdes. Precis. Har du lätt för att visa? Ja, men det tror jag har. Om du är kär och så här. Ja, men det har jag. Vill. Mm. Jag visar nog det tydligt, tror jag. Tydligt? Mm, jag tror det. Ja. Mm. Är man i närheten så måste man pilla. Ja. Jo, men det är... Om jag tycker om någon så visar jag det fysiskt. Det gör. Man kan ju ta på någon och lägga en arm runt midjan på en eller någonting sånt. Det gick jättebra och det gjorde jag. Vad tror du det här ledde nu? Ja, jag hoppas det leder till någonting mer i alla fall. Jag tror det. Jag hoppas. Mm. Ja, men kul att höra. Jag har ju alltid legat lite lågt och känner efter lite först. Det är väl min natur inte. Jag är nog inte sån där som skulle pussa och greja på en gång. Jag tar något lite i sig. Men var ni gifta då? Eller? Nej, jag har aldrig varit gift. Nej, men det har inte jag heller. Har du inte? Nej, jag har inte kommit allt. Då. Nej, men då är det dags att göra något åt det då. Det måste man ju uppleva, givetvis. Vi ser vad sommaren kan avspegla någonting åt det. Mm. Precis. Det här är kanske bäst på att gå upp till dem. Nu får jag göra det. Se vad de har. Ja, de saknar säkert. Tror du att det finns mat? Ja.